Hej allihopa! Idag är det fredag den 28 augusti. Idag har jag varit och sjungit på en begravning. Det var min morbror som hade gått bort för ett tag sedan. Och jag sjöng två stycken låtar som jag tänkte idag att jag skulle spela upp för er här. Som var Pärleporten och den andra var Ljus och värme. Ganska mycket fina låtar. Det var en jättefin dag och många minnen av honom och allt det här som man tänker. Jag vill förtydliga i den här filmen att ni kommer se att jag står och håller handen så här när jag sjunger. Vilket jag har sett efteråt och vilket jag inte tänkte på när jag stod och sjöng. Och jag hade en halstablett först så jag drack vatten och åt halstablett och så här bara för att det skulle vara så där i schack. Så det är därför jag står och håller så. Då känner jag att då kan jag få liksom rösten lite bättre så. Nu kommer först den första låten som heter Pärleporten. Kommer här. Det var Pärleporten. Nästa visa eller nästa melodi jag sjunger, den heter Ljus och värme. Och det är en låt som jag tycker väldigt mycket om. Jag sjöng den på min mammas begravning för 18 år sedan. Och jag vet att min morbror tyckte väldigt mycket om den. Och familjen tyckte väldigt mycket om den och det blev ganska naturligt att jag får sjunga även den på den här begravningen och vilket de önskade. Så här kommer Ljus och värme.
solen och svaren som jag ger dig hade inte.